förstör för dig i spelet så blir det inte bättre. Det är inget sånt. Nej, men du ska inte. Nej, lugna ner dig! Slå inte sönder någonting igen nu. Det har ingenting med något här. Det var allt! Va? Så du på fel spår i skolan så... Shop! Va? Frågade du fel spår? Frågade du typ i skolan? Shop! Jo! Men det är lugnt, är det som är trasigt här nu? Allt tror jag, skiter i vilket skol... Nej, nej! Bort! Nej, bort! Vart ska vi?